Välkommen till en andakt från Närradiokyrkan. Mitt namn är Elvor Olin och jag arbetar i Bohuslänsmissionen tillsammans med min man Janne. Jag läser nu från Johannes evangelium kapitel 10 och några versar där. Och det är Jesus som säger så här: Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är en herde med egna får, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Den som är lejd bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden och jag känner mina får och mina får känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern och jag ger mitt liv för fåren. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och de skall aldrig någonsin gå förlorade, och ingen skall rycka dem ur min hand. Men en främling följer det inte, utan flyr bort från honom. Därför är det att de inte känner igen främlingars röst. Vers 5 i samma kapitel. Min man Janne och jag är gärna ute och fågelskådar och fotograferar. En gång stannade vi vid en fårhage för vi visste att det brukar vara en gökthytta där. När vi gick ur bilen stod alla får i hagen och tittade misstänksamt på oss och alla bräkte. Det var ett väldigt väsen på fåren. Lite senare dök ägaren upp, alltså herden. Men det var skillnad. Nu sprang fåren herden till mötes. Honom kände de igen. Och de kände igen hans röst. Nu var de trygga. Ägaren eller herden såg att vi är fågelskådare, så vi började samtala ett bra tag. Då verkade det som om fåren accepterade oss, så vi fick gå in i hagen också. De var visserligen på sin vakt, men ändå lite nyfikna. Nu förstod de, verkade som i alla fall, att vi inte var farliga. Bilden av oss som får och Gud som herde är välkänd i Bibeln. Den mest kända psalmen i Gamla testamentet är psalm 23 som skrevs av David. Den börjar: Herren är min herde. Han var själv herde, David, innan han blev kung. Men i den här psalmen är han fåret och Gud är herden. Jesus sa att han är den gode herden i bestämd form. Den gode herden. Och det här sa Jesus till judarna vid det här tillfället. Jesus var ju själv jude. De kände väl till skrifterna, det vi kallar Gamla testamentet. Och de förstod att när Jesus sa så betyder det att han också är Gud. Det står ju bland annat i Gamla testamentet att Herren är min herde. Jesus kom för att visa vem Gud är och hur han är. Vad gör då en god herde? Det finns nog mycket att säga om det, men herden vakar över fåren. Han eller hon, för det kan ju också vara en kvinna som är herde, skyddar fåren från vargen och från andra faror. Herden leder fåren till fina betesmarker så att de får mat. Han hjälper fåren som ska föda och sköter om fåren. Om någon blir skadad tar han hand om det. Om ett får saknas går herden och letar upp det. Ett får kan hitta på dumheter också. Som ett får eller ett större lamm var väl egentligen. Som vi såg häromdagen när vi åkte förbi en fårhage. Det gick att beta utanför hagen. Tyckte kanske att gräset var grönare där. Men det gick en stor väg alldeles intill. Och det kunde bli påkört om det gick ut där. Nu klättrade det under stängslet självmant. Annars hade herden fått hämta det olydiga fåret. Med andra ord kan man säga om en god herde att en god herde bryr sig om fåren och har hjärta för fåren. Jesus har visat hur en god herde är. Fåren behöver en herde. Utan herde är de vilsna och hjälplösa och oskyddade. På Bibelns tid hade herdeyrket väldigt låg status,
Men Jesus drar sig inte för att ta den förebilden på sig själv. Petrus, en av Jesu lärjungar, skrev senare så här i ett av breven som finns i Nya testamentet. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Så beskrev han Jesus. Era själars herde och vårdare. Fåren känner igen herdens röst. De flyr från främmande röster, sa Jesus. En falsk herde bryr sig egentligen inte om fåren. Han föraktar oftast de svaga och de sjuka. Han styr ofta med makt och hot och kontroll. Jesus är den gode herden. Och till sist vill jag läsa första versen på en känd och älskad psalm. Var jag går, i skogar, berg och dalar, följer mig en vän, jag hör hans röst. Han osynlig är, men till mig talar. Talar stundom varning, stundom tröst. Han, min herde, gick för mig i döden, men han lever i all evighet. Sina får han följer, vårdar, föder, med osäglig trofasthet. Jag hoppas att du som lyssnar också är ett av hans får.